Hej igen. Idag tänkte jag berätta lite om vilka aktörer som kan söka bidrag i Vinnovas utlysning digitala hjälpmedel. Vi välkomnar alla typer av juridiska personer, till exempel ideella föreningar, företag, kommuner och landsting. Observera dock att enskilda firmor ju inte är juridiska personer. Vi vill finansiera samverkansprojekt, så jag rekommenderar inte att söka som ensam part. En aktör kan ju utveckla ett hjälpmedel, vara intermediär eller behovsägare. En behovsägare är den som lösningen är till för att hjälpa. Till exempel en användare, anhörig, funktionsrättsorganisation eller patientorganisation. Behovsägarens roll är att säkerställa att lösningen svarar mot ett verkligt behov. Och det är viktigt att man knyter behovsägaren nära till projektet. Ibland kanske inte behovsägaren kan vara part, till exempel om det inte är en juridisk person. Men då är det viktigt på ett annat sätt att se till att behovsägaren kan vara med och påverka projektets planering och genomförande. Så det räcker oftast inte med att behovsägaren är med som i en referensgrupp. När det gäller intermediärer så är det aktörer som till exempel genom ett hackathon eller en innovationstävling möjliggör för andra att utveckla eller förnya digitala hjälpmedel. Det skulle också kunna vara ett makerspace som upplåter utrustning och lokaler. Det skulle vara väldigt kul om vi fick se sökande som normalt sett inte utvecklar digitala hjälpmedel. Så att hittar ni några sådana som ni kan kroka en arm med, så gör gärna det. Om ni fortfarande inte har hittat några samarbetspartners, så vill jag tipsa om att jag tror att det finns väldigt många potentiella i den här Facebookgruppen. Därför rekommenderar jag er att spela in en kort film eller skriva några rader där ni beskriver som utvecklare eller intermediärer vad ni kan bidra med. Och ni som är behovsägare, beskriv era behov som skulle kunna hjälpas av ett digitalt hjälpmedel. Så hoppas vi på lite matchmaking i gruppen. Lycka till!